som inte behöver skämmas för sin ålder. Han är ung, han är rask, och här har vi en stor varm applåd för Marcus Nordqvist! Tack så mycket! Marcus Nordqvist heter jag, och jag ska berätta en sak för jag är ohändig. Jag är så ohändig att när jag hade syslöjd i skolan, jag hade fått in tråden i nålen. Då var terminen slut. Och att jag då handlade mina möbler på Ikea, det är ungefär lika begåvat som ge en sax till någon som har Parkinson och ADHD. Nej, men jag har svårt att tycka om ett företag som ligger bakom min skilsmässa. Man kan säga att vår relation tog en liten vändning när jag jämförde henne med en Ikea-möbel. Trist förpackning, omöjligt att förstå sig på, och någonting man helst vill undvika. Kanske inte det smartaste jag sagt. Lika smart som när jag föreslog att vi skulle skaffa barn, så att vi kunde åka buss gratis. Nej, men det är kul med skilsmässor. Om ni får chansen så prova på. Man får så mycket uppmärksamhet. Släkt, vänner, jurister. Alla ska trösta dig. Du ska se att det blir bättre snart. Du hittar säkert någon ny. Eller min favorit. Det man inte dör av blir man starkare av. Nej, så är det inte. Det är ganska många tillfällen det inte är så. Vid stroke till exempel. Jo, man får skoja om stroke. Man kan skoja om stumma också. De kan inte ens säga emot. Men jag har en favoritgrupp som jag gärna skojar om, och det är stammande dyslektiker. Ja, men bara så att ni förstår, att prata med någon som stammar är ju lite grann som att titta på 5 myror fler än 4 elefanter. När de bokstaverar namn. Ni vet. Maj. Men för en stammande dyslektiker blir det mer. Ja. Jag ska inte stå här och skoja med dem. Det vill jag faktiskt inte göra. Det blir så jobbiga samtal då. Klipp så de morsekoder de ringer upp. Och dessutom är de ju ganska praktiska. Om jag någon gång gifter om mig ska min nästa fru vara en stammande dyslektiker. Jaha, du vill skiljas. Fyll i papperna. Tack för mig. Ha det så bra.